riktigt säker nu då? Ja, visst. Det är okej. Det är klart det är okej. Sydney at night. Ja, min syrra han är där. Hon har träffat någon kille och sådär. Ja. Det var Anna som också klipper här. Hon kommer hem nu faktiskt snart. Det är jäkligt skönt ska jag säga det. Kanske man kan få lite hjälp med ungarna och sådär tänkte jag. Ja, visst. Skulle jag sitta här i 8 år så är det lika bra att försöka börja gilla läget så gott det gick. Och försöka fatta hur det här stället funkar egentligen. Gud vad skönt att du är hemma igen. Ja, nu är det snart 2 veckor sedan han ringde. Alltså det värsta är att det faktiskt varit skönt. Men du, nej det är hemskt. Det känns hemskt. Det bara är så. Alltså det är ruttet. Jag menar, jag har ju kunnat ringa men det har jag inte gjort. Och jag tänker på barnen också. Max har ju velat prata med honom men det är liksom fibblat bort på något sätt. Och ja, Lina, hon verkar inte bry sig så mycket. Och Lina vet väl inte ens vem hennes pappa är. Det är ju han som har förstört det här. Det kan ju inte du gå ett dåligt samvete för det. Nej, men jag tänker på barnen, det är det. Ja, men nu är det som det är. Han kommer ju inte kunna vara pappa åt dem man har den på pappret, eller hur? Jo, men man kan åka och hälsa på ofta. Så kan man vara med i det där familjeprogrammet. Och... Bara det att det är så jävla struligt allting. Jag fattar inte att jag ska hinna med 3 ungar. Det är som om hela livet skulle snurra kring Hoffa. Och så fort vi har en ledig stund och ska vi åka ut till det där hemska, fula, jäkla fängelset och bla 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 istället för att göra något kul. Jag menar man kunde åka till Skansen eller någonting. Mm. Men då är det ju bara, kom nu unga, nu ska vi åka till fängelset. Hemskt. Kom nu så går vi då. Men du är säker, jag kan ju bo hos mamma också. Nej men gud, jag har ju sett fram emot att du ska bo hos oss. Hur länge stannar du? Till på fredag. Är det okej? Okay? Ja, det går jättebra. Gud, vad konstigt att vara hemma igen. Ja. Hur känns det då? Vad sa du? Ja, hur känns det nu? Vilket? Jag är där i 2 månader ute. Sen är du här igen. Vad fan? Kommer gå bra då? Det är statistik. Eller hur? Du vet hur du är med. Ärligt nu. Vad känner du mest hemma? Här eller där ute? Lägg av nu. Vad fan psyken nu? Skoja bara. Eller hur? Rätas lite bara. Klart det ska gå bra. Korvkiosk och allt. Kommer gå skit. Bra. Skit i honom. Men lägg av nu för fan. Helvete. Men vad fan får man inte vara lite glad? Han är han där. Herre Jesus, perkele, så finns det ingen vanlig mjölk här va? Alltså röd! Anna har lagt sig passa ut. De hade försökt få veckan härifrån en gång. Det hade jag fattat. Så hade jag varit Jarmo hade jag nog prövat en rätt låg profil den här gången. Är det en cowboy? Cowboy, vad är det? Vill du ha lite pampa? Jag fattar inte vad du menar. Vi bjuder va? Gåva. Kåken svämmade över av knark och det smög och smusslades med grejerna precis som man kunde tänka sig. Vad jag inte hade hajat var att bara ingen plit eller någon såg något så var det här helt okej. Okay. De till och med önskade knarket på kåken. För vem ville att de här dårarna skulle börja tända av och bli ruggiga egentligen? Alla sardinerna på samma gång. Ja, precis. Du, Jarmo. Vad är det nu då? Samla inte Stefans avskedsmiddag han ska göra nästa vecka. Jag tar en dag i taget. Hans avskedsmiddag, för fan. Ja, han ska köpa en massa gott käk på sin luftning. Kom igen, det är 20 spänn. Men ni hör inte 20. Cool. 20 spänn, det är klart du har 20 spänn, för fan. Alla gillar Stefans käk. Men inte jag. Han har inte pengarna, så lägg ner det. Ja, dessutom så har jag inte hört ett ord om den här middagen. Jag har inte sagt att det är okej. Okay. Han flyttar härifrån. Ja. Ja, ja, visst. Men... Han har rätt att laga eget käk här. Nej, det har han inte. Inte om det stör verksamheten. Och det stör alltså?
Du stör mig, han stör mig, hans jävla krismas. Bra. Då så skiter vi där, okej? Okay? Du kan ta och gå och lämna igen de här pengarna nu. Så. Vad är frågan? Det är ingenting. Alla kan gå och göra sitt nu bara. Okej? Okay? Ska det bli någon middag eller? Nej, det blir inte det. Mäketal vill inte vara med. Vi kan bara göra såna här saker om alla är med på det. Jag har inte pengar något. Det är bara det. Och jag har helvete inte sagt en annan skit än du står och säger. Du sa grismat. Okej, okay, jag har väl fan en sjuk här. Fy fan. Mm. Nej, det är dags för syster, va? Ja, men det är bra. Då löser ni det här. Ja? Men jag fattar ändå inte det här med avskyddsmiddag. Han är väl tillbaka här om någon månad i alla fall. Bara skymten av Mohammed. Skrapet från hans tofflor. En harkling var nog för att folk skulle svänga 180 på det här stället. Så, jag skriver precis som du säger här. Är du nöjd med det annars? Ja, mycket. Mm. Ja, det är nog fler än du som skulle behöva få hjälp här med dieten. Jaså. Karn såg ut som en sån där gummitroll, men var förmodligen totalt livsfarlig. Att försöka tycka om honom var en av de första instinkterna man kom på sig med. Det var hans avdelning som vi gästade. Så var det bara. Mamma nästan. Baby, nu ska du börja ta om mig skolan. Okej. همین الان جلوشو بگیر. اوکی اوکی باشه. پس آخرین باره. با جلوش فکر میکنم. خداحافظ. Hon skriver bort den och så tar vi till tre sen. Ja, den har jag redan gjort. Okej, okay, schysst där. Yes. Kravet att få vara med var uppge ett konto i Nordbanken. Right. Varje hel sticka var värd 200 spänn och 100 spänn för en halv. Så i en riktigt stor pott kunde det ligga en sådär 4-5 tusen spänn. Nu fick vi inte ha så mycket pengar på oss. Så man förlorade förde man helt enkelt över den summan från sitt konto till vinnarens konto i samma bank. Mohammed höll i det hela. Fast jag tror kortspelet mest bara var en hobby för honom. Basnäringen var knarket. Jag lägger mig också. Jag synar. Du blev olycklig, Hoffa. Får jag en chans att ta tillbaka det där? Lägg upp korten. Jag bara... Lägg upp korten, Peter. Okej. Okay. Oj då. Fem myror är fler än fyra elefant. Shit. Okej. Okay. Det vill ge en nettsumma till Hoffa här. Okej. Okay. Bra, Hoffa. Nybörjartur. Eller vad heter det? Skicklighet. Ja, är det fusk? Ja. Tror du inte vi såg hur du drog korten ur armhålan, va? Fan. Ja, känner du den lukten? Så jävla dagishumor, Petter. Hur är det? Jag vet inte fan. Jag har fått någon skit i såren. Du startar med fem hela stickor, Petter. Ja. Oh, fy fan. Är det smitt? Mm. Sagt åt honom att han ska säga till er och gå till mig så fort han är klar. Så ska du få lite antibiotika. Varför? Han är infekterad.
början till en blodförgiftning. Shit. Så nu gäller det att ta det lite lugnt, va? Okej. Okay. Mm, inga armhävningar. Nej då. Så ska du få träffa mig igen. Vi ska se. Tisdag. Onsdag är Marie Fred. Torsdag. Ska vi säga torsdag nästa vecka? Ja visst, jag har det helt direkt. Marie Fred, du har inte träffat någon Hamid där. Hamid Teherani. Ja. Det vet du att jag inte får prata om. Kom igen, det är min målskamrat. Det är en av mina bästa... Min bästa vän. Vi åkte dit tillsammans. Som jag sa. Hur mår han bra bara? Är han glad? Är han ledsen? Hur är han? Ja, det är väl ingen hemlighet precis. Hamid skadade sig själv. För egen maskin. För några veckor sedan. Så åkte han in på lasarettet i Södertälje. Eftersom Säk på Huddinge var fullbelagt. Ja, det har faktiskt aldrig hänt förut. Skadade sig själv, men han... försökte han... Nej. Han avvek från Södertälje sjukhus för drygt en vecka sedan. Han är försvunnen. Shit. Fan, otroligt. Nej. Det brukar inte sluta bra sånt där. Kom ihåg det nu. Jag vet, just det. Jag vet. Tack. Det är snart dags, gubbar. Tack. Okej, grabbar. Nu är det låst här. Rapporten själv berättar om hur en 91-årig kvinna avled i korridoren i väntan på vård. Det här är Britt Melén, den 25 mars i år fick hennes inre blödningar. Vad är låsning så här? 20. Pappa, jag skiter i vad din klocka är. Jag går efter mitt ur, okej? Okay? Få hit den. Jag hörde vad vi sa nu, va? Ge hit den nu. Går efter den klockan? Får jag den? Helvete heller. Det blir ingen låsning innan kvart i. Fattar du det? Ge hit den nu. Kvart i åtta är tiden. Så det ska fan inte låsas någonting innan kvart i åtta. Ge mig fjärden nu eller jag fan larmar. Men varför gör du inte det? Ja? Kom igen då, larmar. Larma. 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 Tänk om det är fler som får sån här skit. Och då är det det då. Då, vad fan? Sitt här och glo någon minut till. Lyra. Ta sitt kast i den. Okej. Ta den nu då. Förstör din interiör. Fjärrkontroll. Jan Lennoff. Jag vet inte vad han sån där går på. Tabbe på Lennoff. Fan. Vi drar på löner då. Mm. Vilken jävla lön. Jaha, okej. Okay. Är ni nöjda nu, eller? Ja. Kom igen nu. Det är låsning. Du ska väl börja på tvätteriet imorgon, Lennoff? Okej. Okay. Schysst. Det känns ju lite trist att du håller på så här när man försöker hjälpa dig, va? Förlåt. Kom igen nu, vad säger man mer? Jag vet inte, vadå? Vad ska jag säga mer? Man säger tack, Lars. Fattar du? Bit inte den hand som föder dig. Jag har rört den någon gång. Tack, Lars. Hallå i stugan. Du har nog rätt, Hoffa. Det är sämre skolor här. Men fan, så mycket bättre väder. Kram på dig. Helen.
Även om det inte gjorde mina kvadratmeter till en soligare plats, så gjorde det ändå. Själv! Bara tanken på att Hamid var där och inte på någon jävla sörmländsk kriminalvårdsanstalt gjorde det lättare att leva ett tag. Det var beviset jag behövde på att fångenskapen först och främst och sist och mest sitter i skallen på dig. Som om alla murar och stängsel och dörrar och lås flyttar in i huvudet på dig. En tvärtom värld, där friheten är det du skrev för och inte fångenskapen. Så jag var glad för Hamid och ännu mer glad för att det gjorde mig så glad. Är Max och Patrik? Nej, inte Patrik och fan. Nej, träffar du honom idag då? Nej, träffar inte honom. Jag brukar inte träffa honom, okej? Okay? Brukar inte träffa honom, vilket jävla skitsnack. Jag vet väl att han springer och sätter mig fan jämt. Ligger du med honom också? Ja, men sluta nu räcker det, okej? Okay? Förlåt, sorry, det var dumt. Ja, det var jättedumt. Okej, okay, förlåt. Man har rätt att fråga, eller? Ja, men snälla du, jag ligger inte med honom, okej? Okay? Nej, jag vet det. Jag älskar dig, jag vet det. Jag älskar dig också. Det var ett litet lyft att börja på tvätteriet också. Sortera kubbspel gjorde bara att jag tänkte på barnen. Medan Scanias skitiga arbetskläder gjorde att jag inte tänkte alls. Dessutom var det bättre betalt. Kommer de på onsdag igen? Morsan och tjejen. Fan. Jag inte kunna tänka på något annat på hela veckan. Helt sjukt. Jag är kär. Jag är fan kär. I vem har du? Morsan, Susanna. Varje gång jag ska... Ja, du vet. Dyker dottern upp där, va? Du kan inte ha dem bägge två, då? Bägge? Ja. Du menar på verklighet? Fan, jag vet inte. Ja. Så långt ut har jag inte ens tänkt. Det är sjukt. Vadå? Det är ju sexavvikande, fan. Jävla perverst. Ja, fan, det är ju mor och dotter vi snackar om här. Fattar du? De är rätt släkt och så. Men fan, inte släkt med dig. Det är klart, där har du en poäng. Fan. Så tänka kreativt, Petter. Bägge. Armo. Siinä on silloin louvuossa, että mä hoidan. Närke, en homosexuell före detta polis och långsittare för mord, var någon slags förman på tvätteriet. Att ingen slagit ihjäl honom var nog för att han var för jävla udda. Det är en ny kille med det. Dagarna är ända uppträdde han som om han bor en av plitarna. Så man kan ju undra vad han tänkte när han blev inlåst på kvällen. Inte bra det. Men från och med den här dagen är jag rädd att han inte tänkte på någonting annat än mig. När du hänger upp de där byxorna. Det är viktigt för att du hänger dem rakt så här. Sträcker på dem ordentligt så de inte ramlar av. Så du måste springa och hämta dem sen igen. Ja. Sen kan du skaka på dem så här lite. Så att killarna som stryker blir glada. Okej. Okay. Mm. Jättebra, Lena. Jättebra. Pallar på det. Det är för fan stopp. Sen räknades vi ut. Som på någon jävla charterresa. Kunde till och med kännas bra att bli räknad vissa dagar. Som att man betydde något. Man tog vad man kunde få. Och vred och vände på det i ljuset från betongfönstren. Tills det såg ut som något man nästan kunde trivas med. Klockan 4 räknades vi ut. Och en halvtimme senare kom bilarna. Tog med sig Scanias rena skitvätt tillbaka ut i friheten. Nu! Det är sant att din pappa sitter i fängelse. Max, din pappa. Eller nej, förlåt. Nej, det är ingen far. Patrik, jag väntar för mig. Ja, hej. Hej. Är du Max pappa? Max, du ska gå nu. Patrik är här. Hej. Sitter Max pappa i fängelse? Jag vet inte. Det gör han ju. Max, nu sitter din riktiga pappa i fängelse. Lägg av. Fattar han några banker? Nu räcker det, Adam. Nu ska Max gå hem. Visst är det sant? Har du inte vad fröken sa att det räcker? Men vad frågar ju. Ja. Det är din ryggsäck. Ja, det är det. Jag sa det. Nu får de väl ta och ge. Hej. Hej. Jag heter Patrik. Jag förstår att ni pratar en hel del om vart Max pappa är någonstans. Är det så? I finkan. I finkan, ja. Så kan man också säga. Men förstår ni inte att det är någonting som är jättetråkigt?
Att det är någonting som Max är jätteledsen för. Han får inte träffa sin pappa så mycket. Sen är det så här att om vuxna gör en dum sak så är det ingenting som barnen kan rå för, eller hur? Nej. Ja, bra. Så nu vet alla hur det ligger till med Max pappa. Mm. Låter vi Max ha det här i fred? Ja. Bra. Okej. Tack. Då går vi och köper fiskar, Max. Okej, hörni, då packar vi ihop och... Där ska vi. Alltså det var ju när jag gjorde en grej med Kåre Rönnbäck. Känner ni honom? Inte? Nej. Vi känner varandra rätt väl. Innan och utan kan man säga. Jag sitter på Karsudde nu. I jävligt långa samtal. Men i alla fall. Vi gjorde långtradare ner i Spanien ett tag. Så råkade Kåre smacka en chaffis så att han... Han måste ha mulat, va? Det var ju ett jävla misstag bara, men... När han ligger där och dräglar blod och liksom... Kippar liksom. Vet du vad han säger då, Kåre? Va? Va? Do you want plaster? Do you want plaster, pappa? Nej, men jag höjer det, kan jag säga. Sylar. Okej, grabbar. Ta ni bort stickorna. Ge dem till mig. Och jag vill inte se igen att ni använder marker när ni spelar. Snälla du, det är bara tändstickor. Spela gärna kort men inga marker, okej? Ja, men vad fan? Ja, jag är ledsen, det kommer uppifrån. Det är inget jag kan göra. Vadå uppifrån? Hur ska du kunna spela poker utan marker? Ja, det är ju inte jag här för att svara på. Ja, nu har de sagt att det ska vara så här och då blir det så. Men vad fan? Ja, men vad fan? Jag låg i 2000 plus, för fan. Ja, vad fan? Släck du för skit. Kan jag få prata med dig lite stund? Ja. Visst. Ibland behövs det bara att man pratar med varandra och förklarar. Så, då fortsätter vi. Det blev bara ett missförstånd. Och fan. Fan, nej, jag står över. Fan, det funkar igen. Lars kom in och sa att ledningen hade förbjudit oss att ha marker. Och Amok betalar honom. Vad är det går? Ja? Mohammed har pengar här, har folk på utsidan. Och han gör det snyggt. Om du inte stör honom så funkar skiten. Så enkelt är det. Det funkar. Herregud. Kolla. Ingen i ledningen bryr sig om något jävla pokerspel. Alltså? Vore det så? Skulle aldrig någon vakt riskera någonting. Aldrig. Och det vet han Mohammed också. Det vet han. Ja, men om man vet det, varför i helvete skulle han pynta då för? Hur länge har du suttit där då? Ja? 3 månader, vadå? Du kanske inte har börjat fatta liksom att det här är ditt liv. Eller så kommer du att fatta det så småningom. Det här är ditt hem. Samma är det för han, Lars. Det här är hans liv också. Han kan inte börja med något nytt. Även om han kan gå hem efter jobbet så är det precis samma sak. Det är som att sitta på någon jävla öppen anstalt för honom. Kan inte vara samma sak för honom, för fan, som går hem från ditt jobb för honom. Om Mohammed och Lars har bara kommit överens och hjälper varandra lite grann. Det är naturligt, det är normalt. Nej, jag går ut en sväng. Luft, eller? Ja. Ja, jag hänger på. Så fort du kommer ut så skaffar du sånt där starta eget bidrag eller vad det heter. Så lovar du det nu? Ja, jag ska försöka. Försöka? Du ska inte försöka. Du ska göra det. Det ska gå. Det är bara att tänka så, okej? Okej. Fokus bara. Fokusera. Du förstår, jag har aldrig haft en sån där företag. Nej, men det har jag, så det är enkelt. Det är bara att fråga mig om det är något du inte fattar. Eller du, vet vad jag kan göra? Jag kan snacka med brorsan. Kan du ta kontakt med honom kanske när han kommer ut? Så kan han fixa ett jobb åt dig så du kommer igång. Ja, ja. Han är i byggbranschen. Du vet, det första jag gör kanske inte att öppna en restaurang liksom. Eller vad fan vet jag, du kanske känner folk. Folk i den branschen med restauranger. Nej. Nej, men då så, snacka med honom. Du ska vinna, Stefan. Det ska bli så. Du ska vinna över det här. Okej, det räcker bra. Tack, men jag klarar mig. Sorry. Jag menar bara... Du får gärna lägga ett ord hos din bror för mig, men... Tänk på dig själv alltid. Alltid. Gå inte och håll på så här.
Tänk på dig själv och skit i alla andra. Jag kan inte gå här i 8 år och bete mig som någon jävla tennisstjärna. Egentligen borde jag stycka upp mig själv och donera bort skiten så blir åtminstone något värd för folk. Fel spår, du är på fel spår. Hallå? Herregud, det var en granne, lägg av. Nej, vad har fått? Nej, men Lina, kom, skynda dig. Kom och kolla på fiskarna. Gud, vad fina de var. Vet du vad, Max, jag köpte dig då, Lina? Varsågod. Gud, vad fina de var. Hej. Ja, det här är Anna. Hon kommer från Australien. Ja, ja, ja. Hej, Patrik. Hej, Anna. Max, lyssna nu. Stick upp på rummet och så lägger du ner den påsen i akvariet utan att öppna. Okej? Okay? Okej. Mm. Kom, Lina. Schysst. Nej, jag ska ta och dra mig hem. Nej, men vill du inte komma in och ta? Dricka lite te? Ja. Är det okej okay då? Ja, absolut. Visst. Ja. Jag kan inte begära att de ska vänta, jag kan inte det. Största tjänsten jag kan göra om det är fan att försvinna så de kan glömma mig. Hoppas att de träffar en ny snubbe så att någon som kan bli en bra farsa. Jag hoppas fan det. Jag har det. Det är det enda jag kan ge. Du kan inte ge dem mig tillbaka. Ja. Känner jag. Det är klart det fan kostar, men det är det enda och sista jag har. Du vet, det finns de som väntar på varandra i 10 år och det finns de som har levt ihop i 10 år. Och tyckte ändå att det var ett jävla fängelse. Ja, det var ju klyftigt sagt. Men det hjälper inte. När det gäller barnen och Anneli så finns det bara nu. Försvinner 1 miljon sådana varje dag här. Jag kan inte leva så. De kan inte leva så heller. Hur är det i tvätten då? Jo då, det är okej. Man känner havet, gör man inte det? Ja, det ligger där, havet. Jag har inte hajat. Ja, det är fan sjötomt. Vattnet ligger där. Hej grabbar, då är det dags. Säg ärligt nu, helt ärligt. Finns det något sätt att sticka härifrån? Direkt ifrån. Ja visst, fan direkt. Jag får ingen permis än på flera år. Vi talar. Omöjligt. Omöjligt, ja. Mm. Vad du säger? Du, kan du ta det? Om det är min kusin så säger jag att jag ringer honom. Mm, oh. Ja, ställ det. Patrik? Svensson Hammar. Hallå? Hallå? Det var ingen där. Vem var det? Jag vet inte, det var ingen där. Hallå? Fan, det här är mitt hem och här svarar jag i telefonen, okej? Okay? Ja, visst. Sorry. Han också. Anneli, det var jag som bad honom svara. Vi tänkte du var uppe och la barnen och allting. Okej. Okay. Jag gör inte om det bara. Nej, nej. Nej, visst, självklart. Thank you.
älskar dig, det är säkert. Jag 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 älskar dig, det är säkert. Älskar dig. Älskar dig, säkert. Älskar dig, säkert. Du. Säkert, du. Älskar dig. Någon för 2 år sedan hade frågat mig om jag skulle med på en konsert med andliga sånger. Så hade nej tack varit ett brutalt understatement. Det är bra. Som det var nu var en grej man kom på sig själv med och se fram emot. Även om ingen sa det rent ut så var det så vi alla kände. Det var lite den där känslan av att fan, vad som helst kan hända. Förutom den andliga upplevelsen och det trevliga lite kittlande avbrottet i vardagen så var de här stunderna en slags grossistmarknad för narkotika. Det var nu man kunde köpa lite större mängder över avdelningsgränserna. Det var en noga styrd handel där de stora aktörerna på den här marknaden såg jävligt illa på någon som försökte komma in. Dels gällde det pengarna förstås, men lika mycket var en ordningssak. Ingen ville ha råttorna dansande på bordet direkt. Det kunde kanske till och med få dig döda. Jag vann 2000 spänn idag. Du vet, jag skulle ju fan kunna försörja Susanna och tjejen härifrån. Va? Hon sitter i växeln på Philadelphia kyrkan. Jag kan ju inte ha det fint. Vad tror du? Om jag friar till henne, va? Och så säger det här om pengarna. Är det för mycket att undra om man får vara med dottern också då? Alltså jag spånar bara nu. Vad fan. Hur reagerar hon på en sån grej? Jag vet inte, det är något individuellt skulle jag tro. Va? Det är något individuellt. Olika för alla. Ja, typ. Jag vet inte. Hur skulle du själv reagera? Ja. Svårt. Man är ju kille. Jag skulle säga blankne. Fan, det är hennes dotter. Ja. Fan, jag fattar inte det här. Är hon kär i dig då? Dottern eller? Vem som helst då. Ja, morsan älskar mig, säger hon. Jag är det bästa som hänt henne. Det som vi alltid älskat för henne, säger hon. Ja, dottern då? Ja. Men fan, jag vet inte. Hon hänger liksom bara med. Ja, det kanske är sådana där som gör allting tillsammans. Vadå, allt? Driver med henne. Hon är där som mamma såklart, så inget ska hända, fattar du? Hon vill ju att något ska hända, för fan. Det är som värsta jävla sextracket. Morsan som sitter och håller handen och tittar i ögonen. Och tjejen som sitter där och gapar. Sug min kuk då, för fan. Jag går sönder. Vet du vad hon vill? Hon vill att jag ska gå med i Philadelphia kyrkan. Eller gå. Det värsta, Eva, det värsta, det är att jag gör vad som helst, vad som helst. Men det är inte så bara att du tror att du är kär i morsan för att få komma nära dottern då? Jo, fan. Så är det. Fan, du är en jävla psykolog, vet du det? Tycker du? Lyssna nu istället. Tänk dig själv. Du har varit skräp i hela ditt liv och nu sitter du till och med inspärrad på en skräpstation för människor. Och så kommer någon och säger att du är inte skräp. Du är guld. Är det svårt att stå emot?
Men vad fan är det som vi satt in pengarna? Håll käft. Stäng munnen och lukta fisk. Lagen här var rätt suddig. Allt berodde på vem du var. Populära killar gick det alltid lite bättre för. Vad fan har det där finnen hittat på? Det kan jag inte gå in på. Men det var väl inte helt annorlunda mot det du beskriver? Järn. Okej. Joo. No en mä nyt osaa selittää sitä tarkemmin. Mikä vitun saatana psykologi mä oon. Mä haluan, et sä tuu tänne enää saatana paska. Stefan, vad fan du bränner här? Oj då. Jag ska fixa den här. Hur är det? Vad sa du? Det är bra. Okej. Sista natten med gänget då. Va? Ja, sista natten med gänget. Just det. Fan, det kommer gå bra. Okej, allihop. Eftersom det är Stefans sista dag här på Grand Hotel så har han lagat god mat. Och så har vi någonting till dig här, Stefan. Från alla oss. Bra. Kom igen nu, Stefan. Kom igen nu, Stefan. Ett presentkort på kocknivar. Finns ett likadant på Obs för exakt 700 kronor. Du går inte till mitt rum. Kan någon låsa om? Nej, men nu ska du vara med på det här. Men fattar du inte? Jag vill inte till mitt rum. Jag vill bli inlåst. Och jag sa att jag går inte att ordna det just nu. Okej. Och lät inte Ismet köpa själva sättet när han var ute. Så att, Men jag sa att alla knivarna were for you, Stefan, så att... Ja. Vi kommer sakna allt gott käk, det är det betyder. Skriv ner receptet, Stefan. Tack så mycket. Ketchupen är slut. Vadå? Har man blivit någon slags servitör nu? Men den är slut för helvete. Okej, jag går. Ska få din ketchup, Milo. Jag sa ju ingenting. Jag fattar, Stefan. Det är tungt. Stefan. Stefan, för helvete, lägg av! Släpp den då! Släpp den, Stefan! Ja, det är som jag sa. Det var ett presentkort där. Inget annat. Hur gick det med han? Med Jarmo? Ja, tyvärr. Han avled redan i ambulansen. Det var ett presentkort på knivar, va?
Ja, just det. Köksknivar. Han är ju kock, Stefan, så vi tänkte att... Köksknivar, det är väl alldeles perfekt annars? Det var ett presentkort, en papperslapp. Ja. Man fick en tag i kniven. Ja, hur ska jag kunna veta det? Såg du inte hur det hela gick till? Eller? Nej. Provar vi en andra gång, då såg du hur överfallet gick till. Allt jag vet är att det inte var Stefan ensam. Okej? Okay? Ja, vem var det då? Var det fler som stack ner honom, menar du, eller vadå? Nej, men kolla, Lars var inte där, eller hur? Vakten. För någon bad honom gå. Bad honom gå? Ja, just det, för att hämta ketchup. Alltså. Ja, men han kunde till exempel ha kollat om det kanske redan fanns ketchup i kylskåpet, eller hur? Ketchup? Ja, ketchup. Ja, du får ursäkta mig, men jag hänger inte med nu. Så... Men gör en riktig jävla utredning då, för fan. För det luktar ju som att allt var uppgjort mellan Lars och Nora. Vilka då? Alltså, du är lite luddig här nu, tycker jag. Vilka menar du? Ja, det vet jag inte. Nej. Nej, nej, men då får vi väl titta efter i kylskåpet då, om det finns någon ketchup. Jag gör en liten antikning. Ja, vad fan spelar det för roll nu? Ja, men då stryker vi väl det då. Så om jag förstår dig rätt så började bråket mellan några andra interner och Jarmo. Och sen så... Så gick Stefan in i det och stack ner Jarmo. Är det rätt uppfattat? Ja. Bra. Kan du gå? Vi diskuterade lite bara. Inget allvarligt. Och så plötsligt var han där med en kniv. Ja. Men vem då? Han. Stefan. Det var ju Stefan. Han blev helt galen. Tyvärr. Såg ingen. Ja, som sagt, så kom jag för sent, så jag såg ingenting. Jag hann precis se honom stå där vid offret med kniven i handen. Så det råder inga som helst tvivel. Det var fruktansvärt. Jo, jag förstår den. Jo, du, en liten grej. Du var i förrådet, va? Och hämtade ketchup. Ja, just det. Du var tvungen att göra det? Jag menar... Det fanns ingen ketchup i kylskåpet, eller? Nej, det tror jag inte. Jag menar, du kollar inte, eller? Ja, nej. Ja, den var ju slut. Men nu, jag förstår inte riktigt. Vem är det som... Nej, glöm det. Ja, om vi uttrycker det så här, då vill du ha en advokat. Ja. Behöver någon läkare eller något lugnare, kanske? Nej, det behövs inte. Hon gick ut en sväng med hon Anna, så... Jag ställer upp och passar barnen lite grann. Jaha, du kan ju hälsa att... Hur är det med dig då? Va? Kanske vi snackar lite grann med barnen. Vänta, så ska jag. Ja, visst, gärna. Satan, ligger grejer överallt. Max? Det är telefon, det är pappa. Hon är med Anna, sa du? Hon är med Anna, ja. Jobbar de, eller? Jobbar? Nej, de skulle på krogen, tror jag. Max, kommer du då? Jaha, du. Hänger du ofta hos oss och passar barnen när din fru är borta, eller? Nej, inte alls. Jag har blivit någon gång. Är det något problem? Ja, det tror jag man kan säga. Jag kommer ut en dag. Bara så att du vet det. Pappa, ni mer mina Patrik. Visar tusenfotingen inte tusenfötter? Nej, det har den inte. Det är din pappa. Hej. Hej, gubben. Hur... Vad har du gjort idag? Inget. Inget, vadå?
Inget enda litet någonting. Nej, men jag kommer inte ihåg. Har du varit i skolan eller? Nej, pappa. Jag håller på och leker. Så, hej då. Hej då. Fan, jävla barn. Okej. Har ni något? Vad var det du slapp ur dig i det där förhöret, Lennart? Det var inte Stefan ensam, du vet det va? Jag vet ingenting, för jag var inte där, ser du. Nej, men nu vet du det. För att du säger det. Varför var ni inte där, för fan? Så det var du då? Med ketchupspåret. Och en blivande privatspanare här, kanske? Bit inte den arm som föder dig, var inte så du sa? Och du lever ju som du lär dig. Hand, sa jag. Bit inte den hand som föder dig. Så gott och dröm vidare. Godnatt och så gott själv. Hoppas du sover gott, hör du det? Det är fan inte jag som har stuckit ner någon här. Och det är inte mitt fel att ni sitter här och ruttnar. Jag gör mitt jobb bara. Och mitt jobb, det har kostat mig fan så mycket mer än vad du någonsin kan ana. Jag gråter. Är det tungt att komma hit? Trist jobb. Skaffa ett annat jävla arbete då, för fan. Du, din jävla... Vet du vad? För 2 år sedan blev min hustru våldtagen på vägen hem från jobbet. Våldtagen 100 meter från vårt hus, vid barnens lekplats. Våldtagen för att jag gör det jag gör. Fattar du det, lilla jävel? Hon har inget liv längre. Vi har 2 barn och hon orkar fan inte koka dägg ens. Och inte en spänn har vi fått i ersättning. För att beviskraven för att sätta dit såna jävla som ni är så höga att det ska fan till. Och straffen som ni får här ens är fan inte värd mödan. Men vad som skiljer mig från er, vet vad det är? Det är att jag dödar inte någon för det. Inte jag heller. Vet du, att det kostar mer att ha en sån jävel som ni är inlåst på sånt där ställe än vad det kostar att utbilda en läkare. Fan. Det man borde ställa upp er allihopa och ge ett nackskott. Det är min personliga uppfattning. Men tills den dagen kommer, då får vi väl försöka leva med varandra, va? Så gott det går. Vi får väl det. Stefan tog livet av sig igår kväll förresten. Han hängde sig i häktescellen tyvärr. Sov gott du med. Det har gått jättebra. Har du haft kul? Ja, faktiskt. Har du ringt någon? Nej. Ska inte stanna på en drink, Patrik? Nej, jag ska jobba. Jo, det kan vi göra. Nej. Gå hem då. Den kvällen bestämde jag mig. Jag skulle ut härifrån. Jag sket i om det var klokt eller dumt. Jag skulle ut. Och det kunde inte vara omöjligt. Det måste finnas ett sätt. Någonstans på något vis. Men när fanns det inte det så var ju det här själva slutpunkten typ. Historiens slut. Det totalt täta fängelset och så var det ju inte. I framtiden skulle de säkert konstruera mycket, mycket säkrare platser för sådana som oss.